Välkomna tillbaka in till Primetime-studion i Expressen TV. Det handlar om tvisten mellan Falcon Funds och Pensionsmyndigheten. För Pensionsmyndigheten har alltså kallat till en presskonferens imorgon där man säger att det handlar om händelseutvecklingen i ärendet med Falcon Funds. Och Pensionsmyndigheten hävdar att miljontals kronor nu misstänks ha försvunnit ifrån fonderna och det är pensionsspararnas pengar som är borta, menar alltså Pensionsmyndigheten. Enligt Expressens källor nu då så anser Pensionsmyndigheten att man då funnit graverande uppgifter som visar på grov brottslighet bakom Falcon Funds. Har du någon kommentar till vad det här skulle kunna handla om? Alltså ett problem med kontakterna med Pensionsmyndigheten är ju att de har påstått ett antal olika saker, men de har hittills inte bitat en enda sak som de har påstått. De har exempelvis påstått att det skulle funnits brottslighet bakom flyttar av pensionssparande från andra fonder till Falcon Funds olika fonder. Det polisanmäldes och åklagaren kom fram till att det inte det var ett korrekt påstående från Pensionsmyndighetens sida. Sen har de påstått att fonden skulle ha ägnat sig åt otillåtna placeringar inom ramen för sin förvaltning av fonderna. Och det har man då ställt frågor till den maltesiska motsvarigheten till Finansinspektionen. Och de har svarat Pensionsmyndigheten att de tillgångar man har placerat i har varit tillåtna. Nu har man då tydligen hittat andra saker som man har invändningar emot och påstår att det skulle vara något annat. Men det återstår att se, då får vi vänta och se vad de säger imorgon då på sin presskonferens. Kristina Söderberg, sparekonom på Compriser. Ska det inte finnas kontrollmekanismer för den här typen av händelser så att inte pensionsspararna ska kunna bli drabbade? Eller vad säger du? Verkligen, och det finns ju mycket sånt och det har ju som så vitt jag vet aldrig hänt förut. Så att självklart ska man känna sig trygg när man sparar till sin pension, sin allmänna pension genom det här systemet. Och det kan man också göra, men det här är ju något brottsligt om det visar sig vara sant. Och det är ju svårt att stoppa brottslighet då. Sen vet inte jag om det finns något skydd för konsumenterna då emot då brottslighet, om de kan få kompensation eller något sånt där. Men det är svårt som sagt om någon väljer att gå så långt till förskingring och brottslighet och sånt där. Men det finns ett skydd, så att jag tycker inte att man generellt ska bli orolig, för det är ett bra system. Avslutningsvis då, om man nu tittar på det här, läser våra text, är orolig för helt enkelt sitt pensionssparande, vad ska man gå in och göra ikväll då? Ja, jag tycker väl att man kan gå in på, logga in på Min Pension till exempel, där man då kan se vad man har, eller i premiepensionssystemet, och titta vad man har för fonder och försöka se vad som har hänt med dem på senaste tiden. Och det här kan ju bli ett bra uppvaknande för folk som kanske har lämnat ut sina koder och sitt bank-ID, att just checka upp att har jag de fonder som jag en gång har valt, eller har någon bytt till något som kanske kostar mycket mer. Så att det här det är en bra grej för alla att gå in och titta liksom, vad har jag sparat och vad kan ha hänt med dem om jag har lämnat ut några uppgifter. Och sen från och med nu då att inte lämna ut någonting. Det är det bästa sättet.